alltså, jag trodde inte att jag liksom skulle ställa mig så här och liksom göra en sån här video. Men herregud Johanna, du skrämmer ju upp dina tittare. Va? Nej men de blir ju rädda när du gör så där. Nej men alltså jag trodde inte att jag skulle göra en sån här video. Nej men du gör liksom världens grej av det här nu. Men det är ju sant ju. Ja men du skrämmer upp dem. Nej men jag trodde inte att jag skulle göra en video om TikTok liksom, för att jag har inte det. Men nu har jag skaffat TikTok och idag så ska vi prata om olika typer på TikTok. Ja, ni får ursäkta att Johanna är så dramatisk men också så teknisk, men hon har skaffat TikTok nu så nu kör vi. Ja, men jag har ju då gått och skaffat TikTok och för er som inte vet så är ju TikTok en app lite likt Instagram. Fast det är väldigt mycket fokus på typ såhär musik och man kan göra så här, man kan mima till låtar, man kan göra roliga klipp med kända låtar från typ såhär Spotify och så. Och jag blev ju så himla inspirerad av familjen Arkombe så jag har ju skaffat TikTok nu och jag håller ju på att lära mig det. Så att jag är ju fortfarande lite ny på det men det är väldigt, väldigt roligt faktiskt. Och jag tänkte då göra en sån här olika typ på TikTok för att jag har fått så sjukt mycket förfrågningar om det. Och ni har skickat in så jäkla bra tips på olika typer så att det är det vi ska prata om idag. Och i den här videon så kommer ni att få se fantastiska Erik Elbe som faktiskt är en TikTokare. Så han kommer vara med i några av de här sketcherna. Men den första typen som jag tänkte att vi skulle prata om här idag, det är den här väldigt, väldigt klassiska typen. Och det är den typen som mimar till låtar. Hey, det värsta när man så här äter bär, frukt och bär, det är att man kan få så här massa mellan tänderna. Jag tror att det ser bra ut. Och nästa typ vi ska prata om så kanske är en liten favorit för mig. Men det är för att jag själv håller på med det. Men det är ju så att jag älskar sketcher så vi ska prata om sketch-typen. Pappa. Ja, jo, men hästarna är väl på travet. De gjorde ju riktigt bra från sig. Och sen så hörde jag att... Jo, men det är bra med dockan. Ja, det är ju hellre. Ja, men alltså det är ju så roligt att göra sketcher. Alltså ibland hörni, när jag får massa så här sketchidéer så kan jag typ så här vakna upp mitt i natten. De kan komma när jag springer på bandet. De kan komma när jag kör bil. Så får jag liksom en idé och så måste jag liksom försöka spela in den eller skriva ner den. Jo, men ni hör ju, jag älskar ju att göra sketcher. Så att jag tycker att vi tar och tittar på en till sketch. Men det är så himla roligt att du är här. Ja, det är samma. Jag har verkligen sett fram emot det. Ja, men hugg in. Varsågod. Men alltså, vad håller du på med? Vad är du menar? Alltså, smaskar du en gång till, då kommer jag släpa ut dig härifrån. Du ska ut härifrån! Men jag ska ut! Ut! Jag vill inte smaska dig med huvudet! Jag ska ut nu! Ja, så där kan det ju se ut. Och en annan typ som många av er skrev, det var ju faktiskt den typen som prankar folk. Så att det är väl en liten prank-kanal, en prank-tiktok. Det blev många prank i den meningen där. Det är prankmaster Erik Elbe. Och då ska vi snagga brorsans hår. Vad? Vad gör du? Prankmaster Erik här igen. Idag ska vi pranka min kompis. Vad har du gjort? Tjena, det är prankmaster Erik. Nu måste vi vara tysta. Vi ska pranka brorsan när han sover. Herregud alltså. Sen en annan typ som väldigt många skrev om, det är ju såklart den lite mer oseriösa typen. Say things
things you say. I don't know how you make me feel this way. I got you inside my head, inside my head, and you're never coming now. I don't know what you do to me. Maybe I'm insane. Oh, I just want you to stay. Alltså jag undrar om några av mina grannar ser det här. Vad de tänker alltså. Vad fan tänker de att jag håller på med det? Så, om man borstar håret då. Försökt få det lite fint. Så ni vet, kan ni sitta och tänka på det här när ni tittar på den här videon. Men jag tycker ju typ att den oseriösa kan vara väldigt rolig. Alltså det är ju folk som bjuder på sig själv och bara skämtar till det. Det kan vara fett skönt att titta på typ. Sorry att jag spottar så mycket. Herregud Johanna! Och en annan typ vi har, det är de som är... bråkar lite grann när de ska spela in TikToks. Men alltså brorsan, kommer du någon gång eller? Ja, jag kommer. Ta det lugnt. Ja men alltså, kan vi snälla köra någon gång om vi ska mima den här? Alltså jag har stått och väntat på dig sjukt länge nu. Ja, alltså man måste ju fixa frillan först. Ja men alltså, du kan väl bara köra? Ja men får man inte se lite snygg ut? Jag är klar. Men du tränar inte längre. Kommer jag aldrig igång. Kör igång. Kommer inte att bli någon filmning. Ja, och så gör du dina danssteg. Jag vet ja. Hur man gör. Börja på händerna och gör det bra den här gången. Ja. Ja, så vi börjar med mima och så gör vi exakt den här dansen. Ja, bra. Då kör vi. Men sluta knuffas! Du, vi skulle ju stå där! Men kan du sluta? Du skulle göra den här rörelsen. Ja, men, skulle nej, men tanken är... Åh, sluta chatta, vi kör bara! Jag börjar med att titta in i kameran och så gör jag den här mimar. Och så kommer bara. Du in på andra versen, då kör vi. Frillan kommer förstöras. Men sluta, kan du bara mima och dansa hur svårt ska det vara? Då kör vi. Give me all that. Give me all that. Men du kan inte sluta. Du kan inte göra sådär, du skulle ju... Du kan inte bara, du förstör helt, ja, men... det går inte att dansa och mima med dig, du suger. Men jag syns ju inte ens i skärmen. Ja, det är lite sådär när man ska liksom ha någonting ihop sådär. Man kanske är två syskon som ska göra det tillsammans och så blir det lite tjafsigt. Eller två kompisar som kan gnabbas lite grann. Ja, det är lätt hänt, men så kan det se ut. Ja, om vi ska ta nästa typ då som kanske är mest likt mig, så är det ju såklart nybörjaren. Men okej, okay, så hur gör jag nu då? Om jag ska in här, jag fattar inte. Ja, nej men, du har klickat på plusset där nere. Ja, för att här kan man ju göra... Oj, vänta, nu kommer jag åt någonting här. Oj, det är ju helt annan färg. Hur... Ja, jag fattar inte. Men vänta, vad händer nu? Oj, vad händer där? Men vad händer om du klickar där uppe då? Vänta, där? Ja. Eller vart då? Jag ser, jo, men, här. Nej, uppe vänster hörn. Är det där någon video som vi ska se eller? Oj, hur kom du på massa grejer? Men jag tror att om man gör så här då. Oj, men... Jaha, nu kom, oj, vänta, nu kom vi upp till alla. Ja, men hur kommer man härifrån då? Oj, jag vet inte. Nej men alltså, herregud, vet ni att första gången jag hade en live på TikTok så råkade jag sätta på något jävla filter. Och typ så här ändrade ljuset i hela bilden. Och jag visste liksom inte hur man fick bort det. Så jag bara stod och försökte swipa liksom bort det. Nej, det var faktiskt lite kaos. Och glöm inte att gå in och kolla på Erik LB's TikTok. Han gör väldigt, väldigt roliga sketcher. Så där kan ni få ett gott skratt. Och tack Erik för att du ville vara med på kanalen. Väldigt roligt att ha dig här. Sen vill jag tacka min fantastiska vän Malin Peck. För att hon har hjälpt till att filmat och fixat med den här videon. Så tack så jättemycket för det. Du är fantastisk Malin. Och dagens fråga, den är från Mattias. Tilda Hedmark, vad fick dig att börja med YouTube? Jo men jag började med YouTube januari 2017 så här på riktigt. Och det var för att jag älskar att skådespela och jag hade så himla mycket idéer om så här sketcher och videos som jag ville göra. Så att då liksom ville jag liksom få ut den kreativiteten. Jag hade liksom ingenting annat att göra av det material. Så jag bara så här, fan jag måste filma det här, jag måste få skådespela här, jag måste göra det här. Så att det var för att jag hade sån lust till att både skådespela och göra videos liksom. Ja hörni, men tack så mycket för idag. Glöm inte att ni är bäst och kom tillbaka nästa onsdag 15:00 så ses vi då igen. Ha det fint nu. Tja då! Och i den här videon så kommer ni att faktiskt... inte prata. Ja. Men hur som helst... Nej, det lät ju lite konstigt. Så att jag säger det rätt nu. Jag är lite, älskar att göra sketcher, men det är såklart sketch-typen. Ibland är det inte så lätt att uttala saker, hörni. Det är inte det. Och nästa typ vi ska prata om, det kanske är lite av... Men...
måste ju fixa fru. Men sluta! Förlåt, det var skitbra. Det är ingen fara. Det var skitbra att du knuffade mig. Jag var inte beredd på det. Gör du det? Alltså ni bara veta hur varmt det är inne i den här lägenheten. Så allt fel liksom. Och bra. Och bra ljud. Ja, det där lät jävligt bra. Och sen en annan grej. Ställ in larmet här tänkte jag säga. Och det är ju såklart sketch-typen. Sprinkel. Och en helt annan typ som många också skrev ut. Det går bra nu!